Hej och välkomna alla mina sexiga gambling addicts. Idag är vi inne på CSGO roll. Vi ska dra månadens vinnare som vi har haft. Och det du behöver göra när du ska vinna, det är att gå in på deposit, skriv in med promokod, så får du 5% deposit bonus plus att du deltar i min giveaway helt gratis. Jag kommer dra vinnarna just nu. Nummer ett, stort grattis, Alone XP med 4,7k deposit. Du vinner 600 coins. De la gött, 3,2k du vinner. Tror det är 400 eller 300. Sparven, lol, 1,7k, Big Rats till 200 coins. Så 600, 300 och 200 coins till Alone XP, Dela Göt och Sparven XP. Och big congratulations till er. Skriv till mig på Instagram eller där ni har mig, så kommer jag att lägga till era coins på sidan. Så kör vi rätt in i videon och nu kör vi. Ja. Okej, boys, så de har lagt till en ny låda som heter Energy. 45 coins kostar den, så att jag tänker att vi testar och ser. De har även lagt till lite fler. Quarantine kan vi slänga in 3 stycken. Candy, Body Trap. Vi slänger in lite random cases bara för att testa. De var inte jättedyra, men vi testar och ser om vi kan få någonting bra i de nya lådorna på CSGO Roll. 86 coin battle, inte den största, men förhoppningsvis kan vi få någonting sjukt i de här lådorna. För 7 för Mecha Industries, det är den bästa hittills. Upgrade kostar 3,7. En high risk, high reward case. Ingenting där, ovanligt. Body Trap, eller Booby Trap som den, ja, den heter ju Boob. Okej, det ser bra ut. Nice, bra ticket. Kunde fått det i de lite senare, eftersom att de här kostar typ ingenting. Vi får, han får 14 i Twin Turbo. Vi är uppe på 19, 15, 3 och 16. Quarantine uppe på 8 coins, så blir lite dyrare nu. Okej, det är ganska even. Vi leder, men det kan ändras fort eftersom att sista lådan är väldigt dyr. Riktigt skit items får vi denna allihop. En till quarantine och nu kommer vi till den sista och den dyraste. Och yes, det nu det gäller energy, 45 coins, let's go. Det här kan ändra allting. Okej, nice, jag tar det där, let's fucking go. Dock så, aj, vi torskar fan, vi torskar 7 coins på att vinna, aj. Men okej, nu vet vi hur de här lådorna är, nice. Okej, boys, vi går vidare, vi smäller in ett Daydream, Revive, Lemonade, Blessed, Isonized, Catch, kör en heat och vi kör en team battle, let's fucking go. Okej, boys, let's freaking go, 155 coin battle. Vi kör med Mr. Lull och vi kör mot Pup och Bliant. Let's go, kom igen. En revive-låda. Första daydreamen gick åt pipsvängen och vi får bullet rainen och precis lika mycket coins allihopa. Lemonade, kan vi se om vi kan ändra det? Det kan vi inte. Vi får en Scorpion, värd 9,44. Riktigt whack. Isonized för 22, våran kära låda. Och Akon går förbi. Ej, vi får gloves! Nice, jag såg inte det där. Vad i helvete? Nice, 80 coins för ett par gloves. Och vi får decent i Road Rush. Det är nice, vi får dubbelhitter den. Vi har ledningen. Catchen rullar in och catchen missar rejält. Sista lådan blir en hit och jag hoppas verkligen att vi kan ta det här. Ja! Nej, eller jag vet inte. Fuck, det är lika som fan. Nice. Oh my god. Let's fucking go. Riktigt nice vinst. Fucking let's go. Nice, nu kör vi. Boys. Vi tar en Predator. Vi kör en Heat, King of the Seas, Full Force och avslutningsvis en Flooded. Boom, 130 coins, let's go. Boom, let's go. Fury 1. Nu kör vi 130 coins mot den här lilla gubben. Full Force rullar in. Ja, okej, Stalker, 13. Okej. Det är någonting, inte det bästa, inte det sämsta. Vi leder. King of the Seas, 24, kom. Åh, Karambit! Inte Karambit, utan Talon. 500 coins, let's fucking go. Kom igen, hit, peja mig nu. Bra, den är bra. 60 coins, rätt in, bra. Kom igen, Predator. Ge mig Akon. Peja. Sista lådan, kom igen, Flooded. Åh nej. Fucking nice. Okej, let's go. Boys, fet avslutningsvis. Vi smäller in en profit på 600 coins. Vi kollar backpacken, säljer allting. Boom!
1K80 coins i vår balans. Riktigt, riktigt fet fucking profit i dagens video. Glöm inte av, vill du spela på sidan, glöm inte av att klicka på deposit. Skriv in min promokod Svenstrama för en 5% deposit bonus. Boom, klicka apply, det ska komma. Congratulations, you are eligible to a 5% deposit bonus. Smäll in en like på den här videon. Och ni som har vunnit giveawaysen, glöm inte kontakta mig så kommer jag smälla in era coins på CSGO-rollen som alltid varje månad. Vill du delta, ange då min promokod på Svenstrama på den här sidan. Du kommer kunna använda den här koden på alla andra sidor. CSGO Empire, CSGO Skin Club, bla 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 bla. Allt. Men vi har faktiskt 5 gems kvar som jag tänker att vi avslutar med. Och kanske får en kniv. Eller inte. Nej, det fick vi inte. Boys, tack så mycket för att ni kollat. Prenumerera, släng på ringklockan, gör allt det där. Så hörs vi i nästa video. Tack för att ni kollat. Ha det bra. Tjo.